Tack så mycket. Tack för att jag får komma hit. Och jösses, vad mycket folk. Superkul. Ja. Det är den här kvinnan vi ska prata om idag. Henne har jag umgåtts med i flera år. Och med hjälp av henne så ska vi ta en vandring i efterkrigstidens Sverige, tänkte jag. Det är alltså en hemvårdarinna. När jag nämner hemvårdarinnor på universitetet, där studenterna är födda på 80- och 90-talet, då är det liksom bara stora frågetecken. Det är ingen har hört talas om hemvårdarinnor. Kanske att det ser lite annorlunda ut här idag. Ja. Det här är en illustration som en konstnär som heter Cecilia Ulin har gjort. Och alla de här armarna som hon har visar ju också på hur mycket hon faktiskt hade att göra. Hemvårdarinnorna var statligt subventionerad hemhjälp. Och den här verksamheten startade 1944. Och hon var kommunalt anställd. Och tanken var att hon skulle komma hem till hushåll där husmodern var sjuk och alltså inte kunde ta hand om hemmet. Så hon skulle ju då, som namnet antyder, hemvårdarinna, en vårdare av hemmet. Hon gick in och tog över husmoderns sysslor, så hon blev ju också då en tillfällig husmor. Och hon skulle laga mat som ni ser av kastrullen, hon skulle ta hand om kläder som ni ser där, strykjärnet. Och den här brickan med mjölk och bulle får symbolisera omsorgsdel i hennes arbete. Det var också ett väldigt emotionellt arbete. Hon kom ju ofta väldigt nära de här familjerna hon hjälpte. Och så barnet i famnen som var väldigt centralt också då för hennes arbete. Och dammsugan. Jag bjöd såklart på dammsugare till kaffe på disputationsfesten. Sen har hon ju också uniform, som ni ser. Grönt tyg till klänningen, ett förkläde, ett dok. Och sen ser ni också en brosch där, och det är hemvårdarinnebroschen. Och hon fick alltså rätt att bära den här uniformen när hon var klar med sin utbildning, likaså broschen. Men hon fick inte klänningen, utan hon fick beställa tyget. Först fick hon ringa till Socialstyrelsen och så, nu är jag klar, var kan jag köpa tyget? Så fick hon en adress och så åkte hon och hämtade tyget, så fick hon sy det själv. Så. Men hon hade lärt sig sy under utbildningen, så de var fina. Och just det här med uniformen och utbildningen, det var en jätteviktig del, för att nu var tanken att det här lågavlönade, tunga, socialt lågt ansedda husliga arbetet, det skulle bli en profession. Och det var alltså en statlig ambition. Så här ser hon ut mer live, i alla fall på ett foto. Här har en hemvårdarinna kommit hem till en husmor. Det är 4 barn i den här familjen, 2 som då inte syns just här. Och husmodern ligger nedbäddad och ser säkert nöjd och tacksam ut för att få huset städat och barnen matade. Det finns en annan bild som hör ihop med den här. Då har hemvårdarinnan ett barn på armen samtidigt som hon hjälper till med läxorna för de större barnen. Jag skulle inte alls skriva en avhandling om hemvårdarinna. Jag skulle skriva om hembiträden. Men när jag sitter och läser den här utredningen som den här bilden är hämtad ifrån, så blev jag som de här studenterna som är födda på 80- och 90-talet. What? Har det funnits en sån här yrkeskår? Och statligt subventionerad hemhjälp. Alltså det här är ju, för mig så var det ju, associerade jag direkt till dagens rutavdrag. Så staten alltså på med sånt här tidigare. Och även om det finns många likheter så är det vissa stora skillnader. Till exempel så var det alltså alla i samhället hade rätt till den här hjälpen. Men de som hade det sämst ekonomiskt skulle prioriteras. Och hade man typ
inga pengar men behövde hjälp, då behövde man inte betala någonting. Men hade man istället gått om pengar, då var det full taxa. Så. Och apropå det här med professionen. Så här skriver då Socialstyrelsen. Det bör uppmärksammas att den sociala hemhjälpen skapat ett nytt självständigt yrke på det husliga arbetsområdet som erbjuder förhållandevis god inkomst och tryggad tillvaro. Och den sociala hemhjälpen, det var så verksamheten kallades på ett mer övergripande plan. Men för att förstå varför staten lägger ner både ekonomiska och personella resurser, det här var en verksamhet som spreds över hela landet, så måste vi se lite hur samhället såg ut och hur motiverade man en sån här insats. Och då börjar vi här med paret Myrdal. Och den där bilden tycker jag är, den är så fin. Deras två skrivbord vända mot varandra. Där sitter de och arbetar och diskuterar. Och då, tillsammans så skrev de ju då också kris i befolkningsfrågan. Och när den kommer ut på 30-talet så har Sverige Europas lägsta nativitet. Panik. Och det de föreslår, det här är ju en debattbok. Och den får enormt stort genomslag också i media. Och de föreslår bland annat fri sjukvård, barnbidrag, skolluncher, förmånliga bostadslån och subventionerade hyror för att skapa en bra grund för hushållen att klara av att ta hand om familj och barn. Och locka liksom till ja, att göra barn. Men man pratade ju också om folkmaterialet. Det handlar ju inte bara om kvantitet, utan det var ju också att man ville ju ha kvalitet på barnen med. Och det här är en diskussion som inte jag kommer att gå in på nu. Men det hör också till den perioden. Och Sverige var inte ensam om att diskutera på det här sättet under den här tiden. Den här befolkningskrisen, en av de bakomliggande orsakerna, sa man, härledde man också till hembiträdesbristen. Fram till 1930-talet så hade det husliga, avlönade husliga arbetet varit den absolut vanligaste försörjningsformen för kvinnor. Men nu så öppnades nya arbetsmarknader upp. Det blev kontorsbiträden, kafébiträden, vad har vi mer? Det är enormt många biträden, butiksbiträden. Och det här var ju betydligt mer lockande för det stora flertalet kvinnor. Ett enklare sätt att försörja sig på. Så hembiträdena blev färre. Och det trodde man då var en av orsakerna till att folk inte ville skaffa barn. Om man inte fick hjälp hemma, hur skulle man då orka med och sköta hushåll och ytterligare barn? Och så här skriver man i den utredning som föregick den sociala hemhjälpen. Den offentliga meningen har blivit känsligare för det inhumana och samhälleligt sett oklokade i att det blottställda hemmen lämnas utan arbetshjälp. Och senare skriver de en samhällsplikt att bispringa vid lösningen av hemmets akuta arbetsproblem. Hemvårdarinnor som lösning. Och det var det här man riskerade. Om husmodern var sjuk, vad hände då? Det var risk för hemmets splittring. Och det är en retorik som just är som här. Det handlade om att övervinna krisen, det var strandsatta hem, det var nödläge, humanitära skäl, desorganisation av familjelivet. Alltså det är den typen av ord. Och då får man också ha i åtanke att barnomsorgen var ju inte utbyggd. Det kommer först på 70-talet. Så det var ju ett rejält problem för många familjer. Mannen jobbade utanför hemmet och mamman var sjuk.
det måste ju finnas någon där som kan ta hand om barnen. Och har man inte släktingar eller vänner som kan hoppa in, så blev det ju problematiskt. Och att pappan skulle vara hemma från arbetet, det var ju som en icke-fråga. Det nämndes inte överhuvudtaget. Och det är också långt innan VAB införs. Så det är verkligen ett annat samhälle. Det här är också ett annat samhälle. Jag tror vi inte alls skulle känna igen oss om vi gled in i 30-talets Sverige. Och på 30-talet hade Sverige då inte bara Europas lägsta nativitet, utan också Europas lägsta boendestandard. Trångboddheten var jättestor. Vatten och el hade ju inte spridits, framförallt inte ut till landsbygden. Och den här mannen känner ni säkert igen, Lubbe Nordström. Han åkte runt under 30-talet för att kolla in hur läget såg ut i hemmen. Och han, den beskrivning som han ger är ja, inte någon bild vi känner till idag. Det var smuts och ohälsa överallt. Det var mögligt och dragigt och kallt, smutsigt, ohygieniskt. Och han säger så här: jag fick se vad jag icke trott, lort-Sverige. Och då avser jag icke bara kroppslig lort, utan även andlig. Och det här blev ett radioreportage i flera delar, och sen så kom han då ut med boken Lort-Sverige. Och även här så blev det ju en stor debatt kring det. Även här kunde hemvårdarinnan komma in och hjälpa till för att lösa problemet. I alla fall en del. Hon skulle ju inte göra det här ensam. Men hon fick nämligen i uppdrag att undervisa de hushåll hon var hos om hygien, nya forskning och nya rön. Nu skulle man alltså hjälpa till att undervisa husmödrarna. Hon skulle göra det rent praktiskt, men också genom att själv föregå med gott exempel och liksom inspirera genom sin blotta närvaro. Så. På ett sätt så kan man ju tänka då att hon blev det offentligas öga in i det privata rummet. Efter varje hembesök skulle hon nämligen fylla i en assistentrapport där hon skulle beskriva hur hemmet såg ut, hur många personer var de på hur många kvadratmeter, var det mörkt, var det någon missbruk i familjen, verkar det som att det fanns ekonomiska problem. Och det här skulle hon sedan rapportera till den kommunala hemhjälpsnämnden. Men när man läser de här, alltså det kan ju låta rätt hårt då. Men när man sedan läser de här assistentrapporterna så är det otroliga berättelser man får ta del av. Och jag tänkte ta med er in i några av de här hemmen. Jag har kollat på Stockholms stads hemhjälpsnämnd. Och den 17 maj 1949 så kommer hemvårdarinnan Karlman hem till en familj. Och hon skriver så här då i sin rapport: modern varit inne på sjukhuset för en skrapning. Hem i lördags. Verkar mycket apatisk. Säger att det är tråkigt med mannen då han missbrukar sprit. Det har varit tal om skilsmässa. Hustrun har haft ett arbete sedan i höstas, dels för att hjälpa upp ekonomin och dels för att koppla av från hemmet. Säger sig vantrivas i huset. Och den här kvinnan och familjen får hjälp under flera år och regelbundet. Och efter 3 år, 1952, så kommer Karlman tillbaks till den här familjen. Och då visar det sig att de är skilda nu, det här paret. Och hon skriver: mannen ringer henne ibland sent om nätterna och trakasserar henne. Hon uppmanas skaffa jacket eller hemligt nummer. Hemmet ger ett rätt ordentligt intryck och modern verkar nu balanserad och lugn.
ska vi se, vi tar en till. Ja, den här. Nu ska vi se, när är det här då? Just det, 1946 i mars så får familjen Kronqvist besök av en hemvårdarinna. Och de bor på två rum och kök. De har ett barn. Och lägenheten beskrivs då som modern men mörk. Och det är en släkting då som har ringt och bett att familjen ska få hjälp. Och hemvårdarinnan skriver sen: modern har cancer i bäckenet och neråt ljumskarna. Har gått på behandling emellanåt. Har tidvis kunnat hålla sig uppe och gått och pysslat i hemmet. Har nu varit sängliggande de sista 5 månaderna. Familjen har dragit sig fram utan någon hjälp. Pojken har ätit ett mål mat på Norma. Som jag inte vet vad det är. Men... jag tror att det var någon speciell restaurang. Fadern har ordnat mat åt hustrun och sig. Så hemmet har ju blivit försummat. Modern är ju så överlycklig över att ha fått en hjälp. Familjen har inga släktingar och så gott som alla vänner är upptagna av sina arbeten. Så modern måste ha en förskräcklig tillvaro. Hon hoppas nu bara bli så bra att hon kan få komma upp ännu en gång. Är fullt medveten om att det är cancer. Och doktorn har sagt att hon endast kan ha 1 år kvar att leva. Hemmet ser mörkt och dystert ut. Och sen har hon en liten notering om ekonomin. För att det var ju en taxa, så att man betalade olika mycket beroende på hur mycket inkomst man hade. Och då skriver hon: enligt familjens ekonomi skulle det bli 2 kronor per dag. Men mer än 1 krona per dag bör det inte betala, med tanke på moderns långa sjukdom. Och det man ser är ju liksom emotionella band som skapas mellan hemvårdarinnorna och de här familjerna. Och de är liksom som romaner i sig själva. Det är som noveller när man går in och läser de här rapporterna. Och det är också en omsorg som man förstår pågår på flera plan. Det är dels det praktiska arbetet, men också ett emotionellt och kurativt arbete som pågår. Ja, nu kommer inte den mest mjukaste övergången stämningsmässigt här. Men typ tjo. Det här är husmödrar i full fart med sin husmorsgymnastik. Och det får visa på en första bild om husmorsperioden, som man brukar säga är mellan 1940 och 60-talet. Det är en period där kvinnan associeras starkt till hemmet och familjen, och mannen till det offentliga. Det var han som var försörjare och kvinnan som hade huvudansvar för det privata. Och den diskursen, som man brukar säga, det är liksom det tankepaketet, är också en viktig förutsättning för att man skulle göra en sån här satsning med den sociala hemhjälpen. Och där har vi någon rymdliknande utstyrsel. Jag ska strax återkomma till den. Ni får fundera på vad det är. Det är säkert några som redan vet. Det är ju en generalisering, ska jag också säga, att prata om den här liksom, nästan kvinnan var i hemmet och mannen var försörjare. Men liksom i stort kan man prata på det sättet ändå. Och det här husmorsperioden och de tankarna, det visas också i andra politiska förslag. Till exempel så är det flera motioner som diskuteras där man vill införa statligt utbetald husmorslön. Så att det ska jämställas med avlönat arbete på arbetsmarknaden i stort. Det blir faktiskt husmorssemester. Så kvinnor kunde med statligt stöd åka på semester när de var hemarbetande husmödrar. Men det var också förslag om obligatorisk huslig utbildning, en slags kvinnlig värnplikt. Men det var liksom vispen istället för geväret. Det blev aldrig verklighet, men att det i omgångar diskuteras säger ändå någonting om tiden.
Så, rymdkvinnan, vem är hon? Här ser vi henne i en annan vinkel. Hemmens forskningsinstitut startas 1944, också det med statligt bidrag. Och deras uppgift var att rationalisera hemarbetet. Det skulle bli effektivt. De testade redskap och utformade nya redskap också. Och det de gör här är att testa hur kvinnans syreupptagningsförmåga påverkas när hon diskar på olika sätt. Och den andra bilden, där ser ni hur hon står och mäter hur långt det är mellan diskbänk och överskål. Alltså det är så himla lätt att liksom vara lite så här rolig kring det här. Men de gjorde ett jätteviktigt arbete. Och vi har idag kök som är utformade efter deras förslag och undersökningar och mätningar. Man gjorde till exempel tids- och rörelsestudier. Och det ni ser här är, då har de alltså tittat och observerat hur folk rör sig i ett kök. För att sen kunna veta vilka arbetsstationer bör vara placerade efter varann. Så ni kan ju se att spisen och kryddskåpet, de ska vara väldigt nära till exempel. Och vatten och slask och spis ska också vara nära varann. Och det är, nu är det inte lika hårt reglerat idag, men fram, nej gud, nu vågar jag inte säga. Fram till förr så hade vi ju en köksstandard som var betydligt mer omfattande än vad den är idag. Tack vare deras arbete. Och så här kunde en detaljerad sån karta se ut. Och nu kommer ett hett tips. Papper och penna fram. Eller om ni har ett gott minne. För det finns en film som heter Salme från köket. Som är helt underbar. Och här där har de ju, det står HFI, förkortningen av Hemmens forskningsinstitut på alla husvagnar där. Och här är de på väg ut på landsbygden i Sverige för att undersöka hur ensamstående män arbetar i köket. Kan det vara så att de behöver en annan typ av organisering av köksarbetet? Och på varje sån husvagn så ser ni också den här tennisdomar liknande stolen. Och där sitter han alltså och kollar hur han rör sig, den här ensamstående mannen. Ja, den är helt fantastisk. Alltså, så, jag tror, alltså, den är nog svår att få tag på, men jag tror säkert att man kan låna den på bibliotek och sådär. Den har ändå liksom lite kultstatus. Så kolla det. Och även där får, alltså i den filmen får ju även den här diskningsapparaten plats. Jag var ju när jag, ja nu blir det allvar igen. När jag gick in i det här avhandlingsarbetet så var just det här professionaliseringsförsöket något som jag verkligen blev triggad av. Alltså hur ska de göra? Smuts, tungtigt, låga, smuts. Sitt och tungt skulle jag säga och låga blöna. Hur ska de lyckas för det där till en riktig profession? Liksom? Räcker det med en uniform? Och det man gjorde var att först började man med att plocka ut vissa. Det var inte vem som helst som fick bli hemvårdarinna. Och till exempel både den här utredningen som föregick hemhjälpen och Socialstyrelsen. Socialstyrelsen var alltså den som hade det övergripande nationella ansvaret för den här verksamheten. De efterlyste kvinnor som var, håll i er nu, fysiskt frist, psykiskt stabil, mogen, naturligt varm. Hon ska ha lätt att få kontakt med föräldrar och barn. Hon ska vara flexibel, ha ansvarskänsla, god karaktär, hysa genuint intresse för husligt arbete. Hon ska inte vara för ung, inte för gammal. Och så ska hon vara motelig, bland annat. Och sen skulle hon också genomgå en fysisk undersökning. Och den var inte att leka med. Så nu kör jag igen. Den här undersökningen, läkarutlåtandet, den skulle då bifogas ansökan för att få komma in på utbildningen. Och då skulle man kolla om hon hade eller hade haft
magsår, tuberkulos, epilepsi, sinnessjukdom, om hon genomgått operation, om hon var mager eller fet, hur lång hon var, hur var muskulaturen, synen, hörseln, tänderna, eventuella lyten, bröstkorgens form, eventuella eksem eller andra hudsjukdomar, hur var rösten, menstruationen, var den regelbunden, förefaller nervsystemet vara friskt. Och det här är inte heller allt. Sen utöver det så kunde också läkaren komma med egna reflektioner. Om det var något han eller hon tyckte var, ja, det här blir en superbra kandidat till hemvårdarinneutbildningen. Eller var det å andra sidan så att det kanske var något som gjorde att han inte tyckte att hon var lämplig. Kan ju också säga att de flesta, eller typ alla, var ju kvinnor. De flesta var ogifta och de försvann från yrket när de själv bildade egna familjer. Ogifta sa jag det, men det är ja, så. Men ingen regel utan undantag. Här har vi David Rydberg, hemvårdarinna från Öland. Den här bilden är publicerad i Morgontidningen 1948. Och rubriken är Herre som tycker om barn. Det skulle inte funka idag. Men det roliga är att David, han var som ett välkänt namn på Öland. Och han var liksom bygdens festfixare. Inte ett bröllop, inte ett dop, inte en begravning, utan att David hade haft ett finger med i spelet. Grym på att laga mat var han. Så där plockar alltså den kommunala hemhjälpsnämnden honom. Verkligen headhunter. Sen var det ju det här med utbildning också. Och jag bara säger att det var utbildning. Och här, mitt under utbildning. Här är på Maria hushållsskola som hade rätt att utbilda hemvårdarinnor. Värnberg och Tidlund i samspråk om ett par välsydda pojkbyxor. Och här är då mönstret till uniformen som de fick beställa då när de var klara med utbildningen. Och påminner ju om sjuksköterskans dräkt väldigt tydligt. Det var... Ja, nu var jag lite för snabb. Det här med utbildningskraven var... Det var svårt faktiskt att hålla i dem. Det var hemvårdarinnorna, det var svårt att få tag på kvinnor som ville utbilda sig till hemvårdarinnor. Så med tiden så börjar man luckra upp det här utbildningskravet. Det kommer också först diskussioner om att alltså, är det så bra att de har så bra utbildning egentligen? Kan det inte vara så att de då blir lite, och så här skriver de, för fin? Så att de sen tar ett annat jobb istället. För det var ju den långa utbildningen var på 15 månader. Vilket var långt då. Ett annat argument var att de också då skulle få sån pondus och bli så pass professionaliserade så att de skapade för stor respekt för de familjer som de kom hem till. Så att familjerna inte skulle våga be om hjälp med liksom de här grova sysslorna. Så sådana liksom tankar fanns med också. Och till slut, 1952, en utredning som handlar om hemhjälp generellt, då skriver de: de flesta kvinnor, åtminstone på landsbygden, kan utan vidare klara de uppgifter som åligger en hemvårdarinna utan någon långvarig utbildning. Så det där var ju ett rätt snabbt övergivet mål, måste man ju säga. Jag kan bara säga så här att det var en genomorganiserad verksamhet. På statlig nivå skapar man alltså en hemhjälpsbyrå, och på landstingsnivå så skapades hemhjälpsstyrelser och på kommunal nivå hemhjälpsnämnder. Och det fanns över hela landet. Jag vet inte om jag nämnde hur många de var som max, men närmare 4000. Och det här är Margareta Nordström, alltså hon är värd en egen föreläsning i sig själv faktiskt. Jag skrev, efter jag var klar med avhandling, så skrev jag en artikel om henne. Och alltså jag är helt swept away av henne. Och jag kan säga att
den här verksamheten hade inte blivit vad den blev utan henne. Hennes engagemang var helt enormt. Och jag fick, hon hade inga egna barn, men jag lyckades leta reda på en brorsdotter faktiskt som jag fick träffa. Och en arbetskamrat, Tulia von Sydow, som fortfarande lever men är en bra bit över 90 år. Så jag fick prata med dem och liksom fick bilden av Margareta genom de här kvinnorna. Och jag måste i alla fall nämna några grejer. Här ser ni hur hon... Ni ser när hon växte upp i en borgerlig miljö och där som flicka och sen när hon har gått till pension. När hon dog 1986 så publicerades 4 nekrologer i DN. Och de visar på ett enormt socialt engagemang. Och jag ska bara nämna några ställen som, där hon var aktiv. Förutom då att hon var chef på hemhjälpsstyrelsen, på hemhjälpsbyrån där, så var hon riksdagsledamot för Folkpartiet, ordförande för Folkpartiets kvinnoförbund, ordförande i Psoriasisförbundets avdelning i Stockholm län, aktiv inom de handikappades riksförbund, reumatikerföreningen också, Stockholms cancerförening. Hon var ledamot i stadsfullmäktige i Stockholm och Stockholms läns landsting. Och hon var initiativtagare till en internationell hemhjälpsorganisation. Jag brukar tänka på henne när jag tror att jag har mycket att göra. Och hon kom också att stå som förebild för karaktären Ada Asom Susegård i Grönköpings Veckoblad. Och då var det så här de föreställde henne. Och där beskrivs hon då, där får hon vara en mångsidig kvinna, välfylld bokhylla. Hennes boksamling har jag fått titta på. Hon var en feminist som lät höra om sig och engagerade då i olika föreningar och politiska organisationer, precis som Margareta själv. Men hon beskrivs här också som modemedveten och fåfäng. Och jag tror faktiskt att det också kan stämma, för hon hade en egen skräddare. Och en gång var hon inbjuden till lunch på slottet. Hon lät sy upp en jättevacker lila klänning i sammet. Men så var hon ju halt, så hon hade ju en käpp. Och hon tyckte inte riktigt att det passade sig att gå med käpp på slottet. Då tar hon ner käppen till skräddaren och så klär hon in käppen i samma lila tyg som klänningen. Det här säger någonting om individens inflytande på större politiska processer, tycker jag. Så. Och nu är klockan går jättefort. Jag kan väl bara säga så här att bidraget, det statliga bidraget upphör 1960 och då avvecklar de flesta kommuner den här verksamheten. Den finns kvar i vissa kommuner dock, men ändrar lite karaktär. I vissa delar så riktar man det mot äldreomsorgen, men eftersom man nu inte har de här utbildningskraven så kan man ju också rekrytera vilka man vill och man behöver inte betala lika hög lön. Och äldrefrågan är verkligen tokaktuell då på 60-talet. Sen får ju kvinnor nya möjligheter att jobba. Det är allt fler fält som öppnas upp för kvinnor rent arbets- och yrkesmässigt. Och också utbildningsmässigt. Så den liksom upplöses, kan man säga, den här verksamheten. Och vissa kommuner fortsätter ändå med den här hjälpen som är riktad direkt mot de privata hushållen med barn. Men det här professionaliseringsförsöket är ju då helt övergivet. Ja, det här är också en fråga som jag har funderat väldigt mycket på. Alltså, varför är det så svårt att göra det här till ett riktigt arbete? Är det för att vi alla egentligen kan dammsuga? Det skulle vara livsfarligt för mig att gå in och leka kirurg. De skulle dö direkt, men jag skulle ju kunna dammsuga utan att det liksom är fara för någons liv. Kan det vara det? Eller är det för att det är smutsigt, kanske? Ja, här kan jag egentligen prata längre, men jag vill visa den här bilden också, som visar på, alltså det är vissa, det här husliga arbetet, det har alltid funnits, men det tar ju olika former genom historien. Där har vi landsbygdens piga som går barfota i ladugården och mockar. Det finns ju tydliga kopplingar till slaveriet och den historia som är kring det. Vi har ju battlen,
manlig, högst upp i hierarkin av de husligt anställda. Och så har vi dagens migration där kvinnor i, som man kan säga då, fattiga länder lämnar sina egna barn, tar sig till rika länder för att ta hand om andras barn. Och sen dagens rutavdrag, som den sista bilden där får symbolisera. Och här, där är, hade jag inte några... Ja, nej men där är, alltså, i den reklam som man ser på nätet och så, när det gäller det rutavdraget, så är ju, det, där får man ju en bild av det här lätt, det är fräscht och det är roligt att städa, liksom. Men vi vet att det är tungt. Frida, högst upp till höger, hon arbetade, började arbeta som piga när hon var 12 år och hennes mamma dog. När hon var 40 kom hon till doktorn här i Stockholm som hembiträde och arbetade som piga hos, eller som hembiträde hos honom tills han själv dog när han var 104 år och hon själv var 86. Då fick hon sitt första egna hem. Och här, det är mitt andra tips, så fram med papper och penna igen, för det här, på SVT Play finns det en dokumentär om Frida som heter Frida, en trotjänarinna, som är helt, helt fantastisk. Kanske är det så där det kommer att se ut. Eller är det så att mannen tar än mer större ansvar hemma som en städande superhjälte. Och så där kom avhandlingen att se ut när den blev klar. Jag har några, om ni vill bläddra, om ni inte har fått nog, om ni vill bläddra lite i den, det finns faktiskt bilder som ni inte har fått träffa här, så kan ni komma fram och kika lite i den sen. Ja? Tack så jättemycket.